Där. Nu kommer ett litet videoklipp här hur man går till vägen när man tappar brädan och man kör utan leech eller om brädleechen har gått av helt enkelt. Men syftet med det här var ju mer att tycka att folk ska pröva att köra utan leech, att det är väldigt enkelt att ta sig till brädan utan leech. Man får ju såklart välja förhållanden och vissa ställen kanske inte passar så bra, men oftast funkar det väldigt, väldigt bra och man slipper leechen som kan vara väldigt störande, lägga sig runt både det ena och det andra, vara i vägen och sånt där. Så ja, kolla in den här videon så får ni se hur jag går tillväga helt enkelt. Om man tappar brädan så kommer det faktiskt gå downhill snabbare än brädan. Ta upp vingen såhär. Kan sätta upp fötterna till och med. Kommer åka. Driver upp. Tappar en bräda. Kan du styra lite fötterna om du vill också. Nu har vi tagit brädan. Här är tappar. Kommer brädan åka det här. Så ja. Nu är det lätt att köra utan lik. Det är trassligt. Kör hårt!